Mot duellnöten och vidare! Born into half of a body, desperate to be realigned. Aliens, two tongues, redefining false design. Separation magnetizing, a reunion of golden souls. Reassembled, I hit the mouth to spell your demons welcome home. Nu har vi landat i Stockholm och nu ska vi precis hämta ut båda. Nu går det bra. Är du nöjd med bilen, bubben? Ni är inte ens förvånade vid det här laget, va? Nu är vi framme i Karlskoga, så nu ska vi åka till min farmor och farfar. Vi syns imorgon. Bubben ska tävla, bubben ska tävla, bubben, bubben, bubben ska tävla. Kom igen, bubben, kom igen, bubben. Välkommen till Karlskoga. Nu har alltså jag och farfar varit nere i hans verkstad. Vi gjorde såna här, vad heter det? Dryckunderlägg som du har egentligen typ på tv-bordet eller på matbordet. När du hämtar ett glas så ställer du den på den där brickan då, med min märkning på. Välkommen in, 225 kilo väntar på dig. Kom igen, Oskar! Ja då! Ja då, stämmer tillräckligt djup också. Visst var ni det? Ja! Toat och klart, välkommen in, Oskar. Skryk! Ja! Jajamensan, vad säger domarna? Det är godkänt 3-0. Det är provat och klart, 240 kilo för Oskar Holmström Julio. Klarar han det här, då tar han så på fjärde plats. Tryck! Ja! Här åker han med. Ja, vi ser vad domarna tycker om det hela också. Ja, det är ja, då! Då är det klart för Oskar. Välkommen upp. Flygande start av Oskar. Vi ser vad domarna tycker om det också. Fortsätt med 3-0. Då är det klart, Oskar. Välkommen in.
tryck i den pressen. Det går 3-0. Nu är det 170 kilo provat totalt, Oskar. Välkommen fram. Klarar du det här, då tar du dig upp på tredje plats. Bra. Bra. Det var det. 1-0. Så det är provat och klart för Oskar. 270 kilo. 270 för Oskar som har tiden. Klarar han det här, då går han upp på den andra platsen. Då är det klubbat och klart, Oskar. Välkommen upp. Kom igen, Oskar! Tryck nu! Det är personligt rekord igen. Dra! Kom igen! Nej, han får vika ner sig tyvärr. På tredje plats och upp på prispallen, Oskar Holmström, Luleå. Jag bjuder bubben på Max. Hur tyckte du det gick då? Ja, ändå. Nöjd. Det gick lagom. Jag är då fett nöjd. Skål på fan. Skål. Familiar touch turns strange.